lite då under tiden. Har du hunnit se intervjun som jag la upp, Gunnar? Nej, det har jag inte gjort. Jag såg lite avsnitt av den bara. Men vi hade ju alltså ett långt prat om boken, du och jag, på nära 2 timmar. Och där tog jag upp rätt så många saker. Och de som har hunnit se någonting av det har säkert anledning att ställa frågor om det. Eller kanske ha invändningar. Nu tror jag att det börjar att komma. Det är någon fråga som kommer här. Du kan väl läsa frågan åt då. Då frågar Max Alfred. Borde inte vittnet Kerstin tillskrivits, och så är det någonting i vägen här, mer vikt? Borde inte vittnet Kerstin tillskrivits mer vikt? Mm, och då det är frågan vilken Kerstin du menar. Kanske Kerstin som bodde på Sveavägen och som såg hur makarna Palme gick över Sveavägen, som hon själv antog i alla fall, och att en man gick efter dem. Men det finns en osäkerhet där om när hon gjorde sin observation, så det är inte säkert att det var makarna Palme överhuvudtaget. Nu kommer en fråga från Rimbaud 65. Hur är det med Stay Behind? Jag förmodar att Gunnar Wall är inne på det spåret i sin bok. Ja, det är jag verkligen, och det är eftersom jag skriver om den sista fasen i utredningen, och utredarna ägnade väldigt mycket energi åt att försöka undersöka en Stay Behind inblandning i mordet. Så att jag skriver väldigt mycket om det, såklart. Och det anmärkningsvärda är ju då att alldeles i slutet bestämde sig utredarna för att bara peka ut Stig Engström istället. Och det blir lite speciellt, för de flesta har ju inte läst boken, för den släpptes ju idag. Precis, det är svårt att hinna med att läsa under de omständigheterna, för den är tjock, den är på 640 sidor. Men det handlar om, alltså, det kan jag ju säga, det är ju det att jag skriver om det utredarna ägnade sig åt och släppte i slutet. Och det är väldigt anmärkningsvärt, därför att de ägnade väldigt mycket energi åt att försöka undersöka om det fanns en Stay Behind-anknytning till mordet. Och då hade de uppfattningen att Stig Engström skulle vara inblandad i det, så att säga. Och de lyckades inte hitta några kopplingar mellan Stig Engström och Stay Behind. Och då i slutet, när de stod inför att de kände att de behövde avsluta utredningen, då valde de istället att peka ut Stig Engström. Och det menar ursäkta, de avbryter det här. Var alltså, ja, det var väldigt, väldigt olyckligt, därför att det finns inga övertygande bevis för att Stig Engström skulle ha varit gärningsmannen, utan de omständigheter man kan se om man letar ordentligt är att det är osannolikt att han skulle vara mördaren. Så att de hamnade i en avslutning som känns som ett rättsövergrepp i efterhand, skulle jag vilja säga. Mm. Ja, nej, det var oerhört intressant att höra dig i den utläggningen som jag råkade avbryta där, för att det kom lite frågor här. Stefan Karlsson. Hej Gunnar, vad säger du om Donald Forsbergs förhör om personer i Stay Behind på stan på mordkvällen, om Tore Forsberg och Kossi van Tutte? Jag har ännu inte sett hela intervjun från tidigare idag. Ja, det där är saker som jag inte pratade konkret om idag tidigare, men det står ju en hel del om de här sakerna i min bok. Jag tror att Donald Forsberg såg personer med Stay Behind-anknytning under mordkvällen. Jag har ingen anledning att ifrågasätta det. Vi vet att Säpo hade en hemlig operation under mordnatten, och det var alltså en hemlig operation som man hemlighöll för spaningsledningen, vilket ju är anmärkningsvärt. Och en operation där man använde sig av radioutrustning uppenbarligen. Vad den operationen handlade om är mer oklart, och det är också anmärkningsvärt att den som ledde operationen då, Tore Forsberg, när han fick höra om mordet, då åkte han hem, vilket inte var vad en ansvarig chef i Säpo borde ha gjort i det läget, kan man tycka. Okej. Ja,
Jag vet att min bild frös här nu, men hörs jag fortfarande? Jag hör det i alla fall, Otto. Ja, men min bild är stilla, men det får det vara då. Ta en fråga till. Hej på er. Om nu Stig Engström tittade på klockan. Min tro är att han tittade för att se om man skulle hinna ta sig en stänkare på Bohemia innan hemgång. Han kan ha hunnit in på Tunnelgatan när skottet gick av. Det kan man ju spekulera över, men det tror inte jag. Jag tror att Engström var på väg hem helt enkelt. Det finns inte några speciella skäl för någon annan slutsats, som jag ser det. Ja, det är hur mycket frågor som helst där. Det är bra. Ja. Det är bara att göra. Vad är Gunnars åsikt om Hans Holmérs förehavanden under mordnatten? Ja, där har vi den klassiska frågan. Var han i Stockholm eller inte? Som det har spekulerats om från en del håll. Och jag har länge avhållit mig ifrån att gå för djupt in i den frågan. För att det finns alltså inte några klara bevis på att hans egen historia skulle vara felaktig. Däremot kan man säga det att han hade så mycket märkliga saker för sig, så ingenting av det Holmér säger själv kan man utan vidare acceptera. Ja. Tobias Krokvåg, varför blev Anna Hage tillsagd att hon skulle hålla tyst? Vad skulle hon ha sett som hon skulle hålla tyst om? Ja, det var en man i uniform, i militäruniform, som gav henne det rådet. Och hon förstod väl inte själv vad det var hon skulle hålla tyst om. Så att det här rådet kan hon naturligtvis ha fått för att någon var orolig för att hon skulle ha sett någonting. Jag kan inte svara mer än så. Thomas AIA. Hej grabbar. Anser Gunnar att Melander och Peterson var överens om slutprodukten? Melander var inte så förtjust i att utredningen lades ner, som jag förstår det. Men han opponerade sig ju inte. Mimi Knitsalun undrar, tror du att det bara är en slump att statsministern Palme blir mördad alldeles nära Stevie Heinz lokaler? Det är en bra fråga. Bara inte den frågan i boken, men för att det kan man bara svara på om man vet vad som hände egentligen. Men det skulle kunna vara en slump oavsett om folk från Stay Behind var inblandade i mordet. Därför det här var ju en punkt som var naturlig för Palme att era utifrån var han var när han var på hemväg. Och jag vet inte om folk i Stay Behind var inblandade, vet jag inte om de skulle ha någon fördel i att låta mordet äga rum alldeles intill ett hus där de hade haft egna aktiviteter. Det låter ju lite udda egentligen, kan man ju tycka. Den här frågan då. Dobber Cryforce. Tror ni att Olle Dammegård är något på spåren? Eller är det mesta för mycket konspiration? Kanske inte din bok, men... Han har skrivit om så mycket som han själv och andra har researchat om. Och en del av det han har skrivit om är naturligtvis intressant och meningsfullt. Men jag menar att hans stundtals är väldigt spekulativ. Ska vi se här... Mitt Palmemordsintresse går i vågor. Hur kan Gunnars nya bok väcka detta intresse igen? Nämn en särskild anledning. Oj, oj, oj. Ja, det var en bra fråga. Ja, det var en bra fråga. Nej, men alltså, jag tänker det som var intressant i sammanhanget tycker jag var att utredarna faktiskt försökte hitta en lösning på mordet. Att de med ambition och mod försökte gå in på saker som man under större delen av utredningstiden hade aktat sig för att gå in på. Och det handlar alltså om
tecken på att en grupp med anknytning till den svenska staten skulle kunna ligga bakom mordet, därför att de ansåg att Palme var en säkerhetsrisk. Det är en väldigt het och känslig fråga. Det har funnits uppgifter som har antytt att det skulle kunna vara så. Och utredarna har i allmänhet noga undvikit att undersöka sådana saker. Och det gjorde utredarna nu. De gav sig in i det här. De försökte få svar. Och det stupade, som jag förstår, på att de fick inte fram information från Säpo och Must. Och de som förhördes om de här sakerna var ofta personer som inte sa mer än nödvändigt. Så att det blev stopp. De kom ingenstans, vilket inte är helt överraskande. För att om man tänker sig att det är något sånt som skulle ligga bakom mordet, då kan man ju räkna med att folk som har information om det inte gärna säger någonting om det. Det är inte bara liksom att be dem att svara på frågor, utan då måste man ha stora resurser och större befogenheter kanske än vad utredarna hade också. Japp. Mm. Då har vi... Fortsätter vi. Det är så extremt lite tid för Stig Engström mellan när han stämplar ut, så det blir nästan ett alibi. Det är ganska intressant det där. Gränsen mellan att han kom ut precis eller faktiskt har alibi. Ja, det var ju mitt konstaterande. Men du håller väl med? Mm. Eller vad säger du om den kommentaren? Nej, men det är ju riktigt alltså. Om man tänker sig att Engström skulle ha varit gärningsmannen, då måste alltihop ha gått på räls ungefär. Han skulle ha någon anledning att ha agerat oerhört snabbt. Va? Och det blir svårt att förstå, svårt att acceptera, svårt också utifrån den information vi har om Stig Engström. Alltså han var inte någon stenhård attentatsman, han var en helt annan sorts människa utifrån vad alla som kände honom har sagt. Så det, ja, men det är riktigt. Mm. Björn Bradling, hej Gunnar, inte sett hela intervjun? Eller förstås läst boken. Jag uppskattar att du sällan är tvärsäker och undrar därför om du kan bjuda på något Palmemordsrelaterat där du haft fel. Ja, då får jag tänka efter lite grann här. Eftersom jag sällan är tvärsäker, så är det väl sällan som jag har så här fruktansvärt fel. Men jag var faktiskt inne på att jag trodde att Peterson skulle presentera Sydafrikaspåret. Det var det jag trodde var mest sannolikt faktiskt att han skulle göra. Utifrån den information jag hade fått i förväg och utifrån vad jag tyckte skulle kunna vara en i alla fall rimlig hypotes. Jag hade inte trott att han skulle lägga fram Stig Engström, och där hade jag fel. Hans Karlsson, varför skulle polisen skjuta Palme då de när som helst skulle kunna till exempelvis förgifta honom? Oj. Att de skulle ha förgiftat honom istället för att skjuta honom. Vad är frågan? Ja, det låter som att du Hans, att du utgår från att polisen har skjutit Palme då. Mm. Men, polisen kan man ju inte tala om. Alltså det skulle kunna vara folk som var poliser som var inblandade. Det är ju inte omöjligt, va? Men det jag föreställer mig är att om det var organiserat, var det rimligtvis en ganska liten och sluten grupp som agerade, eventuellt med stöd av folk ifrån annat håll. Men alltså det var ju inte någon stor organisation som var inblandad i det organiserade tillsammans. Och ja, det här med gift, det vet jag inte vad jag ska svara på. Okej. Okay. Har Gunnar aldrig tänkt den enkla tanken på en ensam vettvilling? Jo, det har jag såklart. Alltså jag har tänkt rätt så mycket på den tanken, och jag kan inte utesluta att det var så. Även om det finns många tecken på att Palme var övervakad under kvällen, även om det fanns många tecken på att det fanns olika organiserade försök att
att bli av med honom. Det hade det funnits under lång tid. Det hade funnits olika stater och regimer som hade ägnat energi åt det. Så vet vi ju inte vad som hände den här kvällen. Det kan ha varit en ensamhällningsman. Absolut. Har Gunnar, har du varit inne på Christer A någon gång? Jag har funderat över honom. Han är väl, om det ska vara en ensam gärningsman, så är väl han ett starkt alternativ. Är det någon som frågar om kan det vara Anthony White som mördade Palme? Då har vi Sydafrikaspåret. Det är klart, Sydafrikaspåret är ju intressant. Och Anthony White var ju en central figur i Sydafrikaspåret. Så att, ja, det är väl tänkbart. Erik Engström. Hej Erik. Mm. Kanske lite komplicerat nu. Mm. Kanske lite komplicerat nu, men ska försöka göra det tydligt och få dela upp det i två inlägg, då det är begränsat med nedslag för inlägg. Och sen kommer det inget mer. Det kanske kommer något sen. Okej, okay. Det står bara så. Mm. Jag läser innan till. Jag hoppas inte precis. Jag vet inte vad det blir för fråga. Filip Larsson. Stig var kvar till 23.18, 23.19 innan han gick ut enligt Leif Ljung. Gick ut enligt Leif Ljungqvist, säger han att han var inne vid Skandiahuset 23.18. Den hänger han inte riktigt med på faktiskt, den frågan. Mm. Det vi vet är att det fanns alltså två olika versioner om när Engström stämplade ut. Dels Berit Engströms egen version som var 23.20. Och sen en anställd i Skandia som sa att det var 23.19. Och då vet jag att efter utstämplingen så passerade Engström receptionen och talade med vakterna under en viss tid. Jag vet inte hur länge det var, men i alla fall en stund. Så att Engström skulle i sådana fall alltså ha kommit ut på Sveavägen. Ja, det är svårt att säga, man kan ju spekulera allting emellan 23.20 och 23.21 och 30 ungefär någonstans. Där är väl intervallet man kan resonera om. Mm. De Soto 76 frågar. Hej Gunnar, varför tror du att Åke Ringborns uppgifter från Lisbeth om två gärningsmän plockades bort ur utredningen utan vidare redan den 1 mars? Det är en bra fråga, för det var ju det som gick ut i rikslarmet och det blev aldrig utrett varför det avfärdades. Men det var förmodligen för att Lisbeth, att hon hade informerat folk i sin omgivning om att hon enbart skulle ha sett en person som hon antog var gärningsmannen. Och vad som, ja, alltså om det var så att Ringborn uppfattade henne rätt och om hon sedan ändrade sig av den ena eller andra anledningen, det vet vi tyvärr inte. Brysselsteg frågar, skriver, hej, varför tror du att det inte blivit någon större opinion mot nedläggningsbeslutet och för att återuppta utredningen? Och hur ska vi kunna ändra på den saken? Jag tror det finns mycket folk som ansåg att nedläggningsbeslutet var orimligt och felaktigt och illa underbyggt. Men det betyder ju inte att folk är villiga att strida för att ändra på den saken naturligtvis. Och det har väl naturligtvis mycket att göra med att mordet skedde för länge sedan. Att många har uppfattningen att det är svårt eller omöjligt att få fram en lösning. Att det inte är någon idé att lägga energi på det längre. Utan att det är kört helt enkelt. Det är väl sådana uppfattningar som folk ofta har. Och det kan man ju förstå. Det finns ju andra brott som behöver utredas idag också. Det har vi också spelat in naturligtvis. Men jag menar ändå att det är väldigt olyckligt att vi inte får svar på vad som hände den här gången. Det handlar ju trots allt om ett statsministermord, alltså ett mord på den som var vald att styra Sverige. Och där utredningen har schablat bort alltihopa i årtionden. Det är en allvarlig fråga. Erik Engström
påminner mig här om att hans fråga ligger någonstans. Men jag får nog scrolla upp lite då. Jag hittar inte den. Engström, om du hör mig. Skulle du kunna kopiera och skriva det igen? För att det kanske försvann här i mängden. Så tar jag en fråga så länge då. Ursäkta besväret. Stefan Karlsson. Tror du att Cosi fan Tutte har utförts denna kväll eftersom man hört den ryske diplomaten säga till sin fru att något skulle hända den här helgen? Diplomatbuggningen. Cosi fan Tutte var ju en Säpo-operation som ägde rum under mordkvällen, det vet vi så att säga. Vad den handlade om exakt, det vet vi inte. Det har spekulerats om att det skulle handla om att avslöja en spion eller någon som hade att göra med sovjetiska spioner, men det är inte säkert att det var så. Vi vet inte vad det handlar om helt enkelt. Kunde det handla om att folk inom Säpo misstänkte att Palme skulle ha kontakter med sovjetiska agenter? Ja, det kunde ha funnits de uppfattningarna inom Säpo. Det är ju inte omöjligt, va? Det vi vet är att det förekom ju buggning av en sovjetisk diplomat och KGB-agent och att han skulle ha uttryckt sig i sin bostad till sin fru på ett sätt som gjorde att en del människor inom sig drog slutsatser att han hade förhandsinformation om mordet. Och det man kan säga om det är väl att om han hade någon form av förhandsinformation om mordet, så om han visste om vad som skulle hända eller om han var inblandad i det, så skulle han knappast ha talat med sin fru i bostaden om det, eftersom han måste ha räknat med att vara avlyssnad. Så att det man snarare kan tänka sig i sådana fall är att han skulle ha hört någonting om att något var på gång den här helgen, och att han kanske då måste räkna med att vara i tjänst och inte hade tid att umgås med sin fru eller liknande. Det är väl ingen orimlig tolkning av det hela, va? Men nej, det blir ju spekulativt såklart. Mm. En konkret fråga här. Du behöver inte nämna någon namn, men intressant fråga. Dober Cryforce undrar. Har Gunnar Wall efter all research en klar bild enligt honom själv? Vem eller vilka som sköt Palme? Nej, det har jag inte. Bra. Eller bra. Ärligt svar. Jag hade blivit förvånad om du sa att du visste vem det var. Ja. Och nyfiken. Rimbaud 65. Gunnar, har du fått intern information pågående under utredningen på slutet eller åtminstone efteråt? Jag har pratat med nästan alla de som var med i utredningen på slutet, och de har ju berättat hur de har arbetat och vad de ansåg om olika frågor. De har ju gett mig din information. Okej, nu är det något störande ljud av något slag här. Ja, jag tyckte också det var lite... Ja, vi ska se om det tar slut. Så jag har ju fått information som inte har varit offentlig förut. Och sen har jag naturligtvis också läst olika handlingar som har släppts i efterhand, som ju också speglar vad som var information innan. Eller vad som var intern information innan. Okej. Martin Wahlberg, finns det något i de handlingar som kommit ut på senare tid som Gunnar tycker är särskilt intressant, syftar på handlingar i Palmemordsarkivet och liknande? Ja, det är ganska mycket som är intressant. Och det handlar ju boken om i väldigt stor utsträckning. Och det är bland annat så är det ju just utredarnas försök att kartlägga stay behind spåret. Och det finns ju en massa enskilda saker där, och det är snarare mängden av information där som är anmärkningsvärd än någon enskild uppgift. Men det finns en rad enskilda uppgifter som i och för sig
i och för sig intressanta. En sak som jag skriver i boken är Holmers beslut när han skulle sluta som spaningsledare och bränna en massa handlingar som i vissa fall var oregistrerade. Mimi, jag vet inte om jag uttalat det, men jag har sett dig många gånger skriva Mimi Nitsaloon, för ursäkta uttalet om det är fel. Vad anser Gunnar om Bofors och eventuell medverkan i mordet? Ja, det kan jag inte utesluta. Det kan jag inte utesluta. Men det är en stor fråga. Jag skriver inte om det i boken. Torsten med isländskt uttal. Torsten V. Jonsson. Hur och varför kommer Ebbe Karlsson in i utredningen? Och vilken tyngd har han i mordutredningen? Jag tror att Ebbe Karlsson kom in i utredningen för att få ett slut på en utredning som man i regeringen var orolig för att lämna öppen. Och det handlar ju om att Ebbe Karlsson skulle alltså försöka göra en äreräddning av PKK-spåret. Han fick en chans att göra det genom att det fanns en avhoppare i PKK som var villig att komma till Sverige och bidra till att få fram uppgifter som skulle skandalisera PKK helt enkelt. Och då gick Ebbe in, och om han hade lyckats så hade vi kanske idag suttit och trott att göra det där mordet, det räddes ju ut, det var ju PKK. Men det sprack av olika skäl. Och det där skriver jag om i mörkläggning väldigt, väldigt utförligt i den boken. Är man intresserad av Karlssons aktiviteter, då ska man läsa den. Martin Wahlberg igen. Vill Gunnar svara på vilka han eventuellt intervjuat inför den nya boken? Jag har nästan alla i spaningsledningen. Och jag pratade med Bert Melén, som var den som ledde Säpos utredning i mars och april om tecken på övervakning av Palme. Jag pratade mycket med Ulrika Glaser Rydberg, som berättade väldigt utförligt för mig om Stig Engström och om sin far. Och jag har pratat med en hel massa andra personer. En del av dem står inte med namn i boken. Glädjekillen frågar. Du som fokuserat på och djupdykt i detta så rejält och länge. Vilken del av mysteriet tror du har varit det som mest frekvent gjort sig påmint för dig? När du borde sova, duscha, tänka på annat till exempel. Ja, ja. Jag förstår det. Ja, det är väl det. Alltså det. Dels är det ju vad olika ansvariga myndigheter har gjort och hur de har tänkt och varför de ibland har agerat på ett sätt som jag har tolkat som att de har så att säga förstört utredningen. Då har jag liksom undrat, är det för att de har varit övertygade om att de har varit sanningen på spåret? Eller är det för att man har känt att vi kan inte rota i vissa saker, vi måste få fram en lösning så att folk ska bli lugnade? Och jag tror att olika personer av de som har varit ansvariga har styrts av olika motiv helt enkelt. Men det är sådana saker jag undrat väldigt, väldigt mycket. Och sen naturligtvis också, vad hände på Sveavägen? Det är ju den stora återkommande frågan. Ja. Jane E. tror jag. Mötesscenariot känns helt rätt med tanke på vittnen från mordnatten. Tycker Gunnar det fortfarande? Ja, jag skriver inte mycket om det i min nya bok. Men jag tycker fortfarande att det är ett väldigt starkt alternativ när vi ska försöka förstå hur det kom sig att Palme blev skjuten där han blev skjuten och att den som sköt honom lyckades så bra med att komma undan. Men att det är inte speciellt långsökt att föreställa sig att på något sätt så agerade någon så att man skulle få Palme att ta sig en viss väg hem ifrån bio så att man skulle kunna styra var och när man skulle genomföra attentatet.
Men det behöver inte vara så. Okej. Okay. Agneta Norlin. Vad var det som gjorde att du, Gunnar, trodde att det var Sydafrikaspåret som Peterson skulle presentera? Var det så? Ja, det var rykten från olika håll om att Sydafrikaspåret hade intresserat utredarna. De hade ju ägnat ett visst intresse åt det också. Så det var väl just att hade ägnat sig åt det i viss utsträckning. Det hade nämnts av olika människor som hade försökt få utredarna att intressera sig för det, och de människorna hade uppfattat det som att utredarna var intresserade. Och utifrån det tänkte jag att det var väl inte osannolikt att det skulle kunna det handla om. Och det fanns ju också uttalanden ifrån utredarna innan om att som gav intryck av att det kanske skulle vara svårt att få till stånd ett åtal om det var så att gärningsmannen fanns utomlands. Så det där liksom var ytterligare en omständighet som gjorde att det lät inte som en orimlig gissning att det skulle vara Sydafrikaspåret. Men det var det alltså inte. Ska vi se här. Ja, det vill bara ta första bästa man ser då. Gunnars åsikt om utsagoanalysen av hur Engströms uttalanden ändrats över tid som finns i senaste utgåvan av Petersons bok och Filters podd, undrar Björn. Ja, Engström ändrade sig liksom alla andra vittnen. Exempelvis hade han svårt att hålla reda på vilken tid han stämplade ut. Så han gav ju olika uppgifter om det när åren gick. Det är egentligen inte speciellt överraskande. Utan jag ser det snarare som att om han var gärningsmannen så skulle han nog ha lärt sig sin story väldigt noga och hållit fast vid den. Så att han delvis i olika avseenden ändrade sig. Jag tycker, ja, det är inte så intressant egentligen, tycker jag. Dobber Cryforce, tror du, Gunnar, att om allt material som finns i utredningen skulle bli helt opreskriberat, skulle det vara nyckeln till sanningen? Om det skulle bli offentligt helt enkelt, kanske. Men alltså man skulle kunna få redskap för att få fram mycket mera om det gick att läsa allting. Därför nu har jag liksom blivit rätt upprörd stundtals över att de handlingar som har lämnats ut ofta har varit svärtade i väldigt, väldigt stor utsträckning. Och det gör ju att vi vet inte vilken information utredarna hade i väldigt centrala avseenden. Och det är ju irriterande. Och jag tycker också man kan se att man använt sig av hemligstämpeln på ett sätt som strider mot vad man officiellt har hävdat. Alltså det hävdas ju oftast när det är strykningar i handlingar som lämnas ut att det är på grund av hänsyn till skada och men för enskild, så att säga. Att om det finns någon risk att någon enskild skulle kunna ta skada av att vissa uppgifter lämnas ut, så stryker man dem. Och det är naturligtvis ett skäl i en del fall när det handlar om vad var någon som blir utpekad som misstänkt eller så, alltså vad den heter. Det finns ju anledningar då att man ska återhållsamma med att lämna uppgifter. Men det man kan se är ett mönster där handlingar som gäller vad olika hemliga tjänster har ägnat sig åt. Där är det ofta helsvärtat och också officiellt då, av hänsyn till skada om en för enskild. Och det tror jag inte på i de fallen. Alltså det låter orimligt. Jag ska snabbt svara här. Erik Andersson, varför kommenterar ni inte vad jag skrivit? Varför hoppar ni över mig? Jag kan passa på att säga att jag letar. När du skrev så letade jag samtidigt efter Erik Engströms meddelanden som jag fortfarande inte har hittat. Så att det kan dels bero på fördröjning. Det
Jag vet inte vad det beror på, men jag läser så gott jag kan, och om jag har inte svarat på någon så är det bara att jag inte har antingen inte hunnit eller inte sett meddelandet än. Så det är inte så att jag medvetet har hoppat över en fråga. Vi kan hålla på en stund tills vi hinner med ett antal ytterligare frågor. Och jag har en blogg som du också går att skriva till om inte man skulle få svar här. Precis. Bara förtydliga det att jag hoppar inte medvetet över någon. Patrik Lindberg. Stig Engström sa att han förväxlades med gärningsmannen. Om så var fallet så är det vedertagna signalementet felaktigt. Vad anser Gunnar om detta? Jag tror att det var så att Stig Engström var av uppfattningen att gärningsmannen hade en jacka, en blå jacka. Och när Engström återvände till Sveavägen hörde han ett vittne som talade om någon i lång rock. Och det fanns ju åtskilliga vittnen som hade uppfattningen att gärningsmannen hade en lång rock. Så jag tror att Engström då uppfattade som att det som det här vittnet sa stämde inte överens på den information Engström hade. Men det stämde på honom själv, och eftersom han hade gjort en tur in i gränden alldeles innan så fick han antagligen uppfattningen att jaha, det var det någon hade sett. Det var antagligen det det handlade om. Och sen blev det också så att Engström ändrade sig lite hit och dit om exakt vad det här vittnet skulle ha sagt. Skulle vittnet ha sagt att gärningsmannen hade handledsväska? Ja, det sa Engström en gång, och en annan gång sa han att nej, det sa nog inte det här vittnet, och så vidare. Så jag tror att Engström helt enkelt övertygade sig själv om att vittnet hade blandat ihop saker och ting helt enkelt. Det var någon som ställde en fråga här om, ja, Grimfist. Ja, ibland läser jag upp era namn, ibland inte, för ofta har man såna här konstiga kontonamn som är svårt att uttala. Men här då, Grimfist, en fråga till Gunnar. Har du läst Koryféerna av Lena Andersson? Vad tyckte du om hennes teori? Det är en roman, ska vi säga. Jo, men det fanns ju mycket i den boken som var intressant, men det var en roman. Det innebar också att hon hade ju lånat drag ifrån utredningen. Det fanns ju inslag i utredningen som återkom i romanen, och det finns andra saker som inte stämmer överens med det vi vet. Så att det är ju svårt att ha någon exakt uppfattning om det, utan man ska ju snarare se det som att hon försökte att ge en bild av hur det kunde gå till i svenska staten, kan man väl säga. Och det var intressant, men ja, ungefär så. Putte Rock, hur många olika orsaker eller anledningar tycker du det finns att Palme mördades just på den platsen? Alltså, det vet man ju inte, men alltså jag tänker mig att eftersom gärningsmannen kom undan så smidigt så kan man tänka sig att platsen var vald i förväg så att man kunde ha en flyktplan som skulle funka. Och jag skriver i boken om att det finns många tecken på att om det var en attentatsgrupp så arbetade den med att Palme antingen skulle gå på västra eller östra sidan av Sveavägen, och att man förmodligen hade två gärningsmän och två flyktbilar på respektive sida av Sveavägen. Så att, men alltså det ger också ytterligare stöd åt att man hade en plan och man hade bestämt sig för ungefär vad mordet skulle äga rum. Ja, ska jag säga igen, Erik Engström, jag hittar inte dina frågor. Jag såg din fråga om... jag såg en fråga av dig, men jag ser att du skriver, jag ser mina kommentarer men kanske inte du ser till om det här inlägget syns. Så ja, det syns, men jag hittar inte de frågorna du talar om eller hänvisar till. Försök igen. Jag vet inte vad det beror på. Om det är jag som är blind eller om de försvinner på något sätt. Ska vi se. Ja, vi tar Martin Wahlberg här igen. Gunnar, som träffat och intervjuat så många personer med nära koppling till utredningen och så vidare. Finns det någon av dessa som berättar
om att de förhindrats driva utredningen framåt och till botten? Ja, det fanns ju till exempel Alf Andersson som var aktiv i utredningen på 80-talet. Han försökte ju undersöka tecken på att mordet var organiserat. Och han uppfattade ju som att han fick ju inte det utrymme som han hoppades att få för det. Det finns ju andra exempel också det finns ju en hel del utredare som av olika skäl ansåg att de inte fick gehör för de uppfattningar de hade. Och sen finns det väl folk som har upplevt det och inte sagt någonting om det, för att om man jobbar i polisen så är det inte så populärt alltid att gå ut och säga att man inte har fått göra det man har önskat, utan man tänker saker och håller tyst, men man säger inte så mycket om det. Mm. Lasse Schmidt, om rättsskandalen ska rättas till krävs politisk moral och vilja. Ser du den viljan i det nuvarande politiska landskapet? Nej. Kan du utveckla? Vad beror det på? Jag tror inte att några ledande politiker i Sverige idag är intresserade av att få fram sanningen om Palmemordet. Av en rad olika skäl. De tycker inte att det är så angeläget och tycker inte att det är intressant. Och en del av dem kanske också har en känsla av att det skulle kunna leda till svårigheter och bekymmer om man rotar ytterligare i det där. Att det enklaste är om man bara städar undan en svår och besvärlig fråga och inte rotar ytterligare i den. August von G. Bra jobbat. Men om nu Stig Engström var så mån om att synas och överdriva, varför sa han inte att han såg gärningsmannen? En man med bred ryggtavla i mörk rock. Då hade han blivit mer intressant. Ja, det tror jag beror på att Stig Engström överdrev. Han spetsade till saker. Han lyfte fram sig själv lite mer än vad som var rimligt. Men han stod inte och ljög medvetet. Det gjorde han inte, tror jag. Det är väl det enkla svaret. Fråga till Gunnar, Mimi, Nitsalun. Mördarna upplockades av en eller flera bilar i närheten av mordet, frågetecken. Ja, det fanns alltså tecken på flyktbilar både vid Snickarbacken och vid Norra Bantorget. Alltså på östra och västra sidan av Sveavägen. Det skriver jag om i boken. Insiden frågar, är det meningslöst och bortkastad tid att leta efter en lösning om en ensam gärningsman? Nej, det är det ju inte naturligtvis. För att det skulle kunna vara en ensam gärningsman, och får man fram information om det, då har man ju löpning om det stämmer. Grimfist, hur tror du det kommer sig att Kege och Barling fortfarande har yppande förbud? Ja, alltså det är ju naturligtvis så att när man tar anställning i Säpo, då skriver man ju på papper om att man ska hålla tyst om saker man får information om i tjänsten. Så det är ju generellt. Sen exakt vad det är de har ställt sig för, det kan jag inte svara på mer än så. Ja. Ja, det är Erik Engström här. Det är det här med att han inte får svar på sin fråga som jag inte ser. Så jag skriver snabbt här bara, mailadress, för den kan ju ni andra ta också. För att, du skrev Erik att du har smsat mig, men jag vill inte plocka upp sms nu för att jag sänder via mobilen. Och då måste jag stänga ner kameran, och då är jag rädd att kameran ska frysa sig. Därför ber jag dig maila, så kan jag kolla på datorn samtidigt som jag. Så gör vi ett sista försök där då att läsa. Din e-postadress. Eller ännu ett försök. Vad sa du, Gunnar? Din e-postadress kanske du ska ange då i sådana fall. Ja, vad sa jag?
Din e-postadress, jag vet inte om du angav den. Jo, jag skrev den här, förlåt. Jag skrev den i chatten. Okay, Ottosinsight@gmail.com. Ja, bra. Okej. Okay. Just det, du har inte chatten framför dig, nej. Nej. Jo, jag Bryssel skrev det. För dig. Ja, okej. Okay. Mm. Ja, just det. Nej då, men det är... Erik, du får läsa i chatten så får du mejladressen där. Ja, nu ser jag det. Okej. Okay. Okej, okay. Ja, det är lite fördröjning. Mm. Är det det som har hänt? Att jag inte... Att jag, ja. Brysselsteg. Mörkläggning handlar om politisk inblandning i början av Palmeutredningen. Tror du att det finns någon sådan inblandning i slutet också? Och speciellt i nedläggningsbeslutet? Jag tror inte att Petersson fick en direkt order om att han skulle lägga ner utredningen. Men han hade ju talat med riksåklagaren. Riksåklagaren var informerad om vad han skulle göra. Och hon ändrade inte hans beslut efteråt. Så att det var ju förankrat. Så det kan man ju säga definitivt att det var. Jag tror inte att några politiker skulle ha vågat ge sig in och försöka ge några order om att nu ska vi få utredningen nedlagd eller vi ska få det här sortens svar. Det hindrar ju naturligtvis inte att en åklagare som Petersson ändå agerar inom en ram och att han vet vad han kan göra och inte kan göra naturligtvis. Det sitter ändå i väggarna så att säga. Så att, och det innebar ju exempelvis att han insåg att om han inte kunde lägga fram bevis på att mordet var organiserat var det oerhört känsligt om han skulle ha spekulerat om det. Även om han hade haft ett underlag som var nog så intressant så skulle det ha ställt till ett ramskri om han skulle ha tagit upp det. Det var en enklare lösning att bara peka ut Stig Engström. Samuel Monroe. Hur tolkar Gunnar uppgiften från sköterskan på Sabbatsberg att Lisbeth ska ha sagt till henne att Olof vill gå förbi Dekorima? Tack för bra intervju. Ja, det är ju en spännande fråga. Nu sa hon ju det. Det var ju rätt lång tid efter mordet. Det var i alla fall några år efter mordet tror jag. Hon kan ha missuppfattat det naturligtvis, men det kan absolut ha varit så. Att Olof hade insisterat på att de skulle gå den vägen. Och då är det anmärkningsvärt. Och det ligger, tycker jag, i linje med många andra omständigheter. En sån omständighet är att Olof och Lisbeth brukade inte vara utan att ha med livvakter i centrala Stockholm. Det var ett undantag att de var det. Och det var ett undantag att de gick på bio också. Det var inte heller någonting de brukade göra. Kanske de gjorde det en gång om året eller någonting sånt där. Så det här var, tycker jag, lite udda. De gick på bio, de hade inte med livvakter. Det var fredagkväll, det var avlöningsfredag med fylla. Det var mitt i centrala Stockholm och det var lite småstökigt. Och inte så vidare avkopplande om man var palmat. Var på stan under de omständigheterna utan att ha någon livvaktsskydd som skulle kunna så att säga hålla undan folk. Och det väcker ju frågan om Palme gav sig ner på stan för att han skulle träffa någon person i något angeläget ärende. Ni som kommenterar att jag hoppar över frågor, jag säger bara att jag försöker svara på allt jag ser. Och förhoppningsvis så svarar jag på er fråga till slut. Men det kan ju hända att jag missar någon. Så att, jag tror inte att jag hoppar över med flit. Känner ni att jag missat att ställa en fråga? Eller om ni känner att jag missat att svara på frågan menar jag. Så tveka inte att skriva den igen då. Så kanske jag upptäcker den. Stefan Karlsson, journalisten Lars Christiansson som skrev officersuppropet säger i förhör 2017 att han kände folk inom Stay Behind. Kan officersuppropet ha varit en planerad aktion mot Palme? Ja, officersuppropet, alltså det han syftar
titta på där, det var väl helt enkelt det att Kristiansson skrev en artikel om ett antal marinofficerare som menade att Palme var en säkerhetsrisk ungefär, va? Och det blev ju en väldigt uppmärksammad sak när det kom. Och det kan naturligtvis kan det ha inspirerat folk till att ta beslut om att Palme skulle röjas ur vägen. Det kan naturligtvis... och förhindra Palme att resa till Moskva som han skulle gjort i april 86 och tala med Gorbachev, och att det var sådana saker. Och det man ser i min bok är ju att det finns ju alltså en rad omständigheter som pekar i en sån riktning att mordet skulle kunna handla om någonting sånt. Och det är ju naturligtvis, det är inte svårt att förstå att det är ju känsliga frågor att utreda, och det kan förklara Holmérs och Ebbe Carlssons och många andra sagt det beteter också, att man inte ville ha en utredning av den typen av frågor, för det skulle ställa till med så oerhört stora svårigheter, och det skulle ställa till med svårigheter även om inte man kom fram till att det var sanningen om mordet, utan enbart det liksom att resa frågorna skulle ju så att säga skaka om Sverige något otroligt. Nu fick jag äntligen frågan från Erik Engström. Bra. På mail här. Så nu ska jag svara på den. Eller nej, det ska jag inte göra. Jag ska läsa upp den. Okay. Jag säger fel. Jag ska läsa upp den för dig, Gunnar. Mm. Erik Engström. Om vi utgår från att det finns en form av konspiration för mordet som var tvunget att mörkläggas av statsapparaten, anser Gunnar att det är viktigast nu att skydda mordet eller att skydda mörkläggningen? Nej, alltså jag tycker att det är oerhört angeläget att vi får veta vad som hände på Sveavägen den där gången. För det är ju det är ju en fråga om vad som har hänt i Sverige under de här åren. Om vi inte får kunskap om det, då står vi ju mycket mindre rustade att förstå den verklighet vi lever i. Så det vore ju väldigt angeläget om vi kan få svar på det, såklart. Det är min uppfattning. Tom Gledenstam. Jag kan ju efternamn. Ja, Tom Gledenstam. Vilken kvinna stiger ur bilen på bilden vid sjukhuset i Sabbatsberg? Den bilden. Ja, just det. Ja. Jag vet faktiskt inte, men jag är rätt övertygad om att det inte är Lisbeth i alla fall. Det verkar vara en kvinna som tar sig ur bilen då, polisbilen, med raska steg och beslutsamhet, och som har en hörsnäcka i höger öra. Vilket får mig att tänka mig att det kan vara någon som sysslar med underrättelseverksamhet eller någonting liknande. Intressant. Det där med hörsnäcka har jag varit nytt för mig. Jo, det kan man se om man har en bra bild, så ser man att det sitter någonting där. Men jag har ju Ingrid Kläring, Mårten Palmes flickvän, har jag ju nästan tagit för givet på grund av kängorna, stövlarna hon har på sig och kappan. Ja. Jag har sett henne dagen efter mordet där hon har nästan identiska kläder. Jo, det finns ju många som tror det gör. Ja, det skulle kunna vara så, men jag tycker att det ser ut som om det är en kvinna som är lite äldre. Så. Jörgen, plockar Säpo bort känsliga kommentarer? Jaha, det var en sån fråga. Jag läste innan till, så såg jag halvvägs. Om Säpo plockar bort kommentarer i detta kommentarsfältet.
Det tror jag inte. Erland, eller vill du svara på den? Nej, det tror inte jag heller. Erland, mordvapnet. Vilka slutsatser kan man dra av val av mordvapen? Skulle vara intressant att höra Gunnars funderingar kring detta. Ja, det där har ju diskuterats väldigt länge. Var det det ultimata mordvapnet eller inte? Det kan man ha olika uppfattningar om. Det var ett ganska ovanligt mordvapen. Det var kraftfullt. Ammunitionen gjorde att om Palme skulle haft en skyddsväst så skulle det ändå ha tagit sig igenom västen. Det var ett ganska stort vapen. Det kanske kunde ha varit enklare med ett mindre vapen. Å andra sidan innebar ju att det här stora vapnet hade ju större kraft naturligtvis. Så att jag tycker inte man kan hitta några väldigt enkla entydiga svar som säger att valet av vapen tyder på det ena eller det andra faktiskt. Ja, men om jag ställer en följdfråga där. Det här med Magnum, att det var Magnum 357. Det har blivit en vedertagen uppfattning. Men är det så säkert att det var det? Nej, det kan ha varit en 38 special där man hade gjort vissa anpassningar. Och den typen av vapen har man inte letat efter överhuvudtaget. Så att det vet vi inte. Grimfist, finns det någon faktisk person bakom den grå eminens som Leif GV har med i sina böcker? Eller är det en helt uppdiktad karaktär med noll och ingen grund i verkligheten? Det får man fråga honom om. Ja, jag tänkte det var Leif GV, det var inte GV Gunnar Wall. Ronny, Anders Delsborn ser tre personer stå och samtala. Kan det vara paret Palme och Björkman som Delsborn ser? Jag tycker inte det, för det var ju också så att Anders B, han såg ju också tre personer som tycktes hålla på med ett samtal. Så att ja. Det är snarare så att det måste ha sett ut som om Olof och Lisbeth hade kontakt med en ytterligare person som bör ha varit gärningsmannen. Det är, ja, det är så jag. Thomas AEA. Kanonskott eller påsksmällare? Hur kan man uppfatta så olika? Ja, det kan vara psykologiskt och det kan också vara akustiska förhållanden som gör att beroende på var man befinner sig kan ljudet studsa på ett sätt som gör att det låter olika. Jag är inte expert på de sakerna, men alltså det finns ju väldigt olikartade uppfattningar av hur högt det smällde av vapnet. Här är någon som skriver. Alexandra skriver: Arla Gryning var delaktiga i en NATO-organisation, men vi har ju inte varit med i NATO. Hur förklarar man detta? Det förklaras med att Sverige hade väldigt nära informella band med NATO under många år. Och att det var en känslig fråga som inte uttalades offentligt. Och det innebar i sin tur att Palme, som var en anhängare av att Sverige skulle stå oberoende av stormakterna, han fick ju fiender på grund av det. Har vi en dansk inne? Tror jag läste upp en fråga från dig innan. Ett spörsmål och tack för Köpenhamn. Vilken del av den... Nej, jag kan inte. Vilken del av den, nu blir jag osäker, den luckade stängda norska? Ja, det är det, va? Ja. Den luckade efterforskning i Palmegruppen, Säpo eller Must
som Gunnar helst har haft ärgång till? Ja, vad jag helst skulle ha velat få insyn i, så att säga. Ja, jag kan bättre danska än det här, jag lovar. Jag blir nervös. Ja, men du... insyn i vad... Någon som skriver, insidern skriver, Olof Palmes personakt är inte borta. Det gäller bara att leta på rätt ställe. Vad menar insidern med det? Det låter hoppingivande. Och det kan väl mycket väl vara så att den ligger i något skåp någonstans. Men frågan är var, och jag misstänker att vem som helst kan nog inte leta. Utan den är nog ordentligt inlåst i så fall var den befinner sig. Det är någon som skriver, uppkopplingen dog så vi hör inte vad han säger. Kan han säga det igen? Jag vet inte riktigt vad det var för fråga som... Men ja, det kanske är lite bristande uppkoppling ibland. Jag vet inte riktigt. Vi får... Ja, det är väl som det är. Är det så att vi hörs nu? Den danska frågan, okej. Okay. Mm. Jo, då kan jag bara säga det att det var ju av de olika hemliga tjänster som jag helst skulle vilja få insyn i vad de hade för information om Palmemordet, så tror jag Must kanske skulle vara mest intressanta. Ja. Nu hörs vi bra. Okej. Okay. Det står det. De skriver så. Mm. Så bra. Jag såg en fråga precis. Ja, Jane E. Palmes dagbok. Vet Gunnar något om den? Nej. Det gör jag faktiskt inte. Jag har inte någonting att tillföra just om den. Det är Soto 76. Vad kan kommissarie Kristiansson ha haft för uppgifter under mordnatten? Hans aktiviteter verkar vara höjda i dunkel. Ja, så är det faktiskt. Det är väldigt oklart vad han ägnar sig åt, och det är också anmärkningsvärt att den skriftliga rapport som finns från honom, den skriver flera veckor efter mordet, och det är svårbegripligt att han talar med Lisbeth under natten och inte skrev ner någonting om vad han hade varit med om. Det finns ju anledning att misstänka att han faktiskt skrev ner det någonstans och att det hamnade hos Säpo exempelvis. Jag kommer ihåg när jag ringde honom för många, många år sedan och frågade om hans aktiviteter, och han sa någonting i stil med att han kunde inte berätta vad han hade varit med om, för det var väldigt känsligt. Han var stolt över det han hade gjort, men det var ingenting han kunde yttra sig om överhuvudtaget. Vilket ju kändes lite överraskande för mig, för jag tycker att det som är känt om vad han gjorde, det var att han var på sjukhus och han talade med Lisbeth, och han skrivit om att han ändå skulle markera att det var någonting som var så känsligt och hemligt, gjorde att jag fick uppfattningen att han faktiskt hade varit involverad i någonting som han hade fått instruktioner att han inte skulle berätta om efteråt. Och det betyder inte att han hade gjort något olagligt eller så, det är inte det jag säger. Men jag tror att han kanske satt på information som han inte fick yppa, helt enkelt. Mm. Rimbaud 65. Gunnar, vad tycker du vi ska göra nu? Bästa vägen framåt? Att ta upp polisutredningen igen? En ny kommission, eller vad? Ja, det är ju inte vi som väljer detta, men om man ska fundera på vad man skulle kräva, så alltså, det kan mycket väl komma fram upp i den som är engagerad i det här ska göra, är att jobba på
försöka få fram ett sakligt. Det går inte att säga något mer exakt nu. Det är inte läge nu att driva en jättekampanj om att öppna utredningen nu eller något sånt där. Det tror jag faktiskt inte. Oj, det kommer många frågor på i ett drös här. Ska jag säga. Ta dem, en i taget bara. En i taget. Jane E. Gunnars telefonsamtal med polisman A var väldigt intressant. Har Gunnar någon mer tolkning av det? Ja. Var skriver du? Var polisman skriver du? A, det är ju alltså polisman Ö. Och jag har ju skrivit om honom. Just det, precis. Och han hade ju alltså uppfattningen att han hade varit avlyssnad i samband med att Ebbe Carlsson-affären avslöjades. Och han beskrev sig själv som en person som inte hade något större inflytande utan att han typ styrdes över hans huvud. Och ja, det är liksom, jag tror definitivt det var så. Det fanns ju en rad uppgifter om folk som hade varit avlyssnade och övervakade i samband med att Ebbe Carlsson-affären så att säga sprack och blev offentlig. Inte minst smugglingsutredarna själva som var övertygade om att de var skuggade i Stockholm. Och det där tror jag har att göra med att det under de första året speciellt fanns det folk som hade i uppgift att hålla koll på att inte utredningen så att säga att inte saker omkring utredningen spårade ur och blev offentliga och kunde ställa till bekymmer. Jag tror att det var en väldigt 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 stram aktivitet omkring utredningen under några år i början, därför att det fanns så mycket som tydde på att det fanns känsliga saker. Och det där skriver jag också mycket om i min nya bok, inte minst då när jag skriver om den här Säpo-utredningen som företogs under mars och april, som handlade om att försöka och kartlägga att Palme med var övervakad. Och där det var alltså en grupp inom Säpo som skulle gå igenom den information som fanns. Och den rapporten som de skrev är väldigt strikt och saklig. Och där drar de slutsatsen att mycket tydde på att Palme var övervakad, speciellt på kvällen före mordet och på mordkvällen. Och de sammanställde det och gav det till Holmér och räknade med att... saker om deras arbete. Men han hörde inte av sig överhuvudtaget. Han visade inget intresse för den här utredningen. Vilket är anmärkningsvärt eftersom han ju själv drev tesen att det var ett organiserat mord. Det såg ut att vara nordeuropeer som var inblandade i det. Det skulle bara sopas undan. Och det trots att de här utredarna hade jobbat och gjort ett oerhört omfattande arbete som innehöll en massa information om tecken på övervakning av Palme, som man bara rafsade undan, så att säga. Japp. Jag vet inte om det är bara jag som ser dig lite otydligt, eller jag vet inte. Tobias Eriksson. Två oberoende av varandra vittnen såg utanför Grand en man vara hotfull mot Olof Palme. Varför utreddes aldrig detta? Ja, det där är ju uppgifter som väcker frågor. Det som
alltså det som eventuellt skulle kunna vara en förklaring till det är att den mannen som den här vittnen observerar var Mårten, som möjligen kanske var osams med sin far om någonting, och att det hela av den anledningen sopades undan. För i alla fall, åtminstone i ett av fallen, är det tydligt att det vittnet beskriver Lisbeth och Olof och en ung tjej och den här mannen. Och det borde då vara Mårten eftersom han också fanns där, så att säga. Så att det kan vara ett stickspår, men jag är inte säker på det. Mm. Jag tycker själv det är väldigt intressant. Jag har ju läst några vittnen som har sett ett möte mellan en person som inte var en del av det här sällskapet, alltså som inte var Olof Palme, Lisbeth Palme, Mårten eller Ingrid, utan ytterligare person som ska talat med Palme och att det var liksom lite hetsigt. Okej. Okay. Det stämmer å andra sidan inte in med om man tänker sig en övervakningsoperation där ju syftet rimligtvis borde ha varit att hålla koll på Palme och inte att ställa till den och bråk utanför bio. Så att jag vet faktiskt inte. Okej. Ja, en fråga. Vad tror ni kan komma ut när sekretessen hävs, om den nu gör det alls? Svårt att veta vad man inte har sett. Ja, då kan man säga så här att någon gång i framtiden kommer ju historikerna att få del av allt utredningsmaterial som finns kvar. Och då får man hoppas att inte allt för känsliga delar har ställats undan innan förstås. Därför kan man ju aldrig veta säkert. Vi vet redan idag att vissa handlingar har försvunnit ifrån utredningen. Det skriver jag också om i min bok. Så att det kan ju finnas saker som har funnits där en gång men som inte längre finns i materialet. Grimm's Fist, har det kommit någon ny information i Rausin-spåret? Inte vad jag känner till. Och så är det några här som har skrivit att jag hoppar över deras frågor, men kör på. Jag ser vad jag ser och det jag inte ser. Skulle behöva en assistent. Ja. Du har så mycket att göra samtidigt så det är inte så lätt för dig. Ja. Nej, precis. Så lyssnar jag ju på dig när du svarar på frågorna. Ja. Och då är det några frågor säkert som passerar. Okej, det här är en bra fråga då. Finns det något som talar emot Christer A? Jag säger Christer A bara för att för du brukar bara nämna efter första bokstaven efternamn. Finns det något som talar emot Christer A som gärningsman? Man kan säga så här att han är väl inte någon orimlig gärningsman i för sig, men det finns ju inga bevis för att han var på Sveavägen den här kvällen. Han hade inte alibi, det vet vi också. Han tyckte inte om Palme, det vet vi också, men det stämmer fortfarande på ganska många människor. Den här det är en fråga som dyker upp åter och åter igen. Jag trodde inte det var seriöst, men jag kanske har missat det ryktet i så fall. Men cannabisryktet, varför denna beröringsskräck, frågar Hans. Jag känner inte till något cannabisspår eller något cannabisrykte. Vet du vad han menar? Nej, det gör jag faktiskt inte. Nej, jag vet inte om det är ett skämt eller om det är en seriös fråga. Fille och Bigge, vem var det som Yvonne Nieminen såg som försökte ha ner något i en liten väska? Jag tror inte att det var Stig Engström. Det kanske förmodligen var gärningsmannen. Inte ens det kan man ju vara 100% säker på. Men ja, att
jag kan inte sitta här och spekulera. Jag vet inte. Det är en mycket, mycket, mycket central fråga givetvis. Mm. Ja. Vad skulle krävas för att ta upp utredningen igen? Det beror på vilken åklagare som sitter och ska göra den här saken. För det är faktiskt så att vilken åklagare som helst har rätt att ta upp utredningen om den får information som den anser är stark nog för att man ska öppna utredningen. Så det vet vi inte idag. Men jag menar, det som jag ser, det finns redan idag information som skulle räcka för att öppna utredningen. Och ett exempel på att så skulle kunna ha skett, menar en åklagare, var ju när Svenska Dagbladet avslöjade uppgifterna om ingenjören efter utredningens nedläggning. Det var alltså den här mannen som var övertygad om att svenska myndigheter äventyrar människoliv genom spridning av vägsalt om vintrarna. Och det fanns en rad mycket anmärkningsvärda omständigheter omkring den här mannen. Och det hade varit möjligt att öppna utredningen och göra en undersökning av de sakerna. Men det valde då Petersson att inte göra. Så att det står i min bok en del om vad de centrala grejerna omkring honom var. Men det handlar bland annat om att han hade själv skickat in 2 patroner till Magnum Ammunition till Kjell-Olof Feldt kort efter mordet och sagt sig representera en organisation som var ansvarig för mordet. Och det fanns en rad andra omständigheter av det slaget. Så att det hade inte varit speciellt orimligt att utreda honom. Men det blev alltså inte gjort. En fråga till dig, Gunnar. Om du fick intervjua en person som var tvungen att tala sanning, vem skulle det vara? Och vilken skulle vara din första fråga? Oj. Den hade jag gärna fått lång tid i förväg, så hade jag tänkt ut någonting intressant kanske. Men alltså, jag hade ju väldigt gärna velat fråga personer som var intressanta i sammanhanget, inte för att jag tror att de var inblandade i mordet på något sätt, men så säkert hade väsentlig information som inte har kommit fram. Och då tänker jag på Holmer och Lisbeth. Det är väl 2 personer som jag gärna skulle ha velat få en chans att få sanningen av allting de visste ifrån. Det skulle vara väldigt spännande. Och vilken fråga. Ja, Holmer skulle antagligen ha frågat, vad var dina syften med att leda utredningar? Vad var du ute efter i det läget egentligen? Och jag skulle fråga Lisbeth, vad minns du att du såg? Jag vill höra ting som du kommer ihåg. Det var de frågorna. Bra frågor. Morgan Eriksson frågar dig, Wall, om lösningen kommer upp, tror du då att Sverige kommer att skakas i dess grundvalar? Och tror du själv att det kommer bli en allvarlig chock för svenska folket? Ja, det beror ju på vilken lösning det är naturligtvis. Men om det är en lösning av det slaget som man ägnade sig åt att försöka få fram i utredningen på slutet, att det skulle varit folk med anknytning till svenska staten som var inblandade i mordet, då skulle det ju även efter alla dessa år så skulle det bli en smärre chock. Det skulle det definitivt bli. Om det var en ensam gärningsman så skulle det inte bli en chock på det sättet antagligen. Erik Engström, Christer P. har ju gått i pension. Om utredningen skulle tas upp igen, har Gunnar någon information om hur det skulle bli med en ny förundersökningsledare? Nej, jag vet inte riktigt, och det är kanske ingen som vet hur en ny
undersökningsledare skulle utses. Det skulle väl bland annat ha att göra med av vilken anledning utredningen återupptogs, antar jag. Susanne Wigfors. Hej Gunnar. Viktor Gunnarssons inblandning kan väl ändå inte uteslutas? Man kan ju inte utesluta någonting, fast jag har väl för min del länge varit av uppfattningen att jag tror inte att han var inblandad. Om man tar upp utredningen igen, vad är det då som behövs hittas? Vilka nya uppgifter som behöver komma fram för att komma vidare där man är idag? Ja, det beror ju på. Det finns många sorters uppgifter som borde kunna räcka till för att öppna utredningen igen, och många sorters uppgifter som skulle vara värdefulla för att komma närmare sanningen. Så att, jag tror inte att man ska laborera med någon färdig formel om vilka sorts uppgifter det skulle behöva handla om. Det tror jag inte. Någon som skriver, Niklas skriver, vad tycker Wall om länken, bordellaffären och Palmemordet? Leif GW, snedstreck Holmer, snedstreck Ebbe, snedstreck Säpochefer och så vidare. Länken, heter den länken bordell? Nej, jag förstår inte riktigt. Är det en dokumentär eller? Kan ju vara kopplingen emellan Palmemordet. Länken, ja, precis. Nu fattar jag. Nej, jag tror inte att bordellaffären och mordet har något direkt samband. Det tror jag inte, men det kan jag inte veta. Som jag säger om så mycket. Okay. Thomas Lind, jag tror gärningsmannen ej var från Sverige. Vad tror ni? Vad tror du, Gunnar? Det kan man ju inte veta säkert. Det skulle vara praktiskt att ha en gärningsman som kommer från ett annat land och som stack utomlands. Det kan naturligtvis också vara en svensk som åkte utomlands och stannade kvar utomlands efteråt. Det är ett annat alternativ. Ronny frågar, när avslutas den här live-videon? Hur länge ska vi... När folk... Ser du hur många som är kvar, Otto? Jag tänkte svara när det blir tomt om frågor. Ja, ser jag det? När vi sitter ensamma, då är det väl dags att stänga ner, tänker jag. Men ja, det ser jag. Vi kan väl hålla på lite stund till, tycker jag. Vi kan sitta lite stund till. Det är 220 som tittar, men inte 220 som kommenterar. Nej, men vi kör en liten stund till och så avslutar vi sen, tycker jag. Vad tycker du, även om jag frågar ni, så jag tänker, jag intervjuar ju dig nu. Vad tycker du om polisspåret, Gunnar? Ja, alltså det finns ju olika innebörder av vad man menar med polisspåret. Men alltså det finns ju uppgifter om hur poliser har agerat i samband med mordet. En del av de uppgifterna har inte blivit ordentligt utredda, menar jag. Och om mordet var organiserat kan det ha varit poliser inblandade i mordet. Det är inte alls uteslutet. Om det var en stay behind-operation så är det ganska sannolikt att det var poliser inblandade i sådana fall. Men det finns också inslag i polisspåret som är ganska svaga, kan man väl säga. Så det, ja. Okej. Okay. Insiden. Om det inte var en konspiration så sysslade Christer Petersson och hans mannar 2017-2019 med olika villospår. Och då blir väl också stora delar av Gunnars bok av mindre intresse? Ja, det kan man ju säga. Men alltså det man kan säga är det att vi vet inte vad sanningen är ordet. Vi vet att utredarna ägnade sig åt
sånt som man väldigt länge hade struntat i utreda, tecken på att mordet var organiserat, och det arbetet de gjorde var ju intressant, oavsett att vi idag inte vet vad som är sanningen om mordet. Så att om man är intresserad av utredningen, om man är intresserad av saker som inte har blivit ordentligt utredda under många år, inte ens förrän i slutet och då inte ens då i full utsträckning, då tror jag att boken ändå kan vara intressant. Per Sundberg frågar, var kulorna som hittades verkligen rätt kulor? Att de hittades av privatpersoner med mera måste väl ses som väldigt märkligt? Ja, det är väldigt anmärkningsvärt. Men det man kan säga är att man har alltså hittat en överensstämmelse i isotopsammansättningen i kulorna och i resten av ammunition på makarna Palmes kläder. Och det gör väl att det av det skälet är sannolikt att det var de kulorna. Och om det inte var de kulorna, då måste man föreställa sig dels att någon lyckats med att få tag i de kulorna som sköts, och sen att någon lagt ut andra kulor istället. Och det är ju en ganska invecklad operation, alltihopa det, skulle jag vilja säga. Mm. Som intressant. Jag inte vet vad det skulle vara bra för heller. Jag vet inte vad man skulle ha uppnått genom att göra det. Ja, man kunde naturligtvis ha spritt felaktig information om vad Palme skjutits med, men det skulle ha krävt att man var informerad om vilken isotopsammansättning ammunitionsresterna hade på bakarna Palmes kläder, eller alternativt att någon skulle ha fifflat med bevisningen av bakarna Palmes kläder. Det blir lite invecklat det hela, tycker jag i alla fall. Nils Göran. Vad tror Gunnar är anledningen till att de stora medierna, med endast några enstaka undantag, verkat så ointresserade av att granska Palmemordet på djupet? Ja, det där är en intressant fråga som ställer frågor om medias roll i samhället överhuvudtaget, så att säga. Och jag tycker själv att det är anmärkningsvärt att inte de större medierna tillsatte stora redaktioner som verkligen arbetade med detta i åratal. Och då menar jag speciellt från och med mordet och kanske i 5 år framåt i alla fall. Men alltså det som gjordes var väldigt ojämnt, om man hakade på polisens olika hypoteser på ett rätt okritiskt sätt. Som jag tycker, ja, det känns väldigt olyckligt. Vet du om man har kollat DNA på Palmes skjorta? Gunnar? Jag vet ju att man letade efter DNA på Palmes rock, eftersom det fanns uppgifter om att gärningsmannen lagt sin hand på Palmes axel. Och man ska inte ha hittat någonting på skjortan. Kan det ha funnits DNA från olika personer, naturligtvis, försäljare och så vidare. Så det är ju inte någonting som skulle leda till sanningen om mordet, kan jag tänka mig. Plus alla som var engagerade i livräddningsarbete, ambulanspersonal och så vidare och så vidare. Så att, ja. En konspirationssvaghet är att det finns risk för att någon läcker. Hur stor maximalt kan en svensk konspiration vara, tror du, Gunnar? Ja, det är en bra fråga. Nej, men jag tänker mig att det börjar rimligtvis vara ganska få personer som känner till sanningen om något sånt i sådana fall. Men där är det samtidigt så att
om det var personer som var inblandade i en organiserad struktur där man skulle hålla ihop och där man skulle hålla tyst och där man visste om att det skulle kunna leda till väldigt allvarliga saker om sanningen kom fram, så kan man naturligtvis tänka sig att det kan vara en grupp som inte är så oerhört liten. För att alltså det man tänker sig i första hand, om det skulle vara en konspiration, det skulle kunna vara en maffiaorganisation av något slag. De brukar kunna hålla tyst ganska bra. Det skulle kunna vara en hemlig tjänst av något slag. De brukar också kunna hålla tyst ganska bra. Det skulle kunna vara en terrororganisation naturligtvis. Och de brukar också kunna hålla tyst rätt så bra. Så att det är väl... Men alltså, det finns ju naturligtvis en övre gräns. Om tillräckligt många vet det, då är det ingen hemlighet längre. Och vad det finns, det kan man fundera över. Vad tror Gunnar angående övningen Così fan tutte och att något gick snett under övningen eller att någon eller några tog tillfället i akt, citat, han skulle ju inte skjuta honom? Ja, det finns ju en vittnesuppgift med det uttalandet. Ja, alltså visst, det kan ju inte utsluta, så det kan också tänkas att det fanns någon annan typ av övning på stan den här kvällen som flippade ut därför att några av dem som var engagerade i övningen bestämde sig för att ta tillfället i akt och genomföra mordet. Det är inte alls uteslutet. Per Johan Åseskog frågar, tror Gunnar att mannen som Nikola F. ser efter makarna var Anders B. och vad grundar det mot att det inte var gärningsmannen? Det här är en fråga. Vi vet ju det att Nikola såg ju bara en person som han beskriver själv, så att säga, inte flera. Så att såg han gärningsmannen, då såg han inte Anders B. i sådana fall. Såg han Anders B. såg han inte gärningsmannen. Och för min del så kan jag tänka mig att det kan vara så att gärningsmannen stod vid Dikorima-hörnan. Då inte heller Nikola såg honom i sådana fall. Och att han senare mötte paret Palme vid den södra annonspelaren som man brukar tala om. I sådana fall så är det, då är kanske den rimliga tolkningen att det var Anders B. som gick efter Nikola. Där har ju Nikola uppgett den plats där han skulle ha sett den här ensamma mannen är längre norrut än vad man antar att Anders B. var. Men det är inte säkert att Anders B.s minnesbilder är alldeles riktiga. Det är inte säkert heller att Nikolas minnesbilder av var han såg den här mannen stämmer alldeles, så att vi har osäkerheter här helt enkelt. Och jag kan inte avge något exakt svar. Men det är en av de stora frågorna man ställer sig såklart. En till lite DNA-aktig fråga här. Morgan frågar. Val, kan något blodstänk kommit på gärningsmannens klädsel? Jag vet inte om skottet i ryggen skulle ha resulterat i blod som stängt bakåt på gärningsmannen. Och det skulle ha varit i det ögonblicket snabbt. Alltså det han möjligen skulle kunna ha gjort är att han skulle ha kunnat gått i blodet när han avlägsnade sig. Det är väl det mest sannolika i sådana fall, tänker jag. Samuel Monroe, jag håller med din uppfattning generellt om Skandiamannen. Men en sak får jag inte ihop. Varför hittar han på nya utstämplingstider i domstolarna? Jag tror att han hittade på det med avsikt. Jag tror att han inte tog. Han ger väl lite senare och senare utstämplingstid. Ja, jag tror han senare... är framme vid 23 och 23 till sist, vilket är orimligt för att mordet ägde ju rum, har vi alla skäl att anta, cirka 23, 21 och 30. Skulle han ha stämplat ut så sent, då skulle han ju absolut
inte har varit i närheten av mordet när det ägde rum. Och han själv var ju annars väldigt angelägen om att understryka att han var nära händelseförloppet. Så att, nej men alltså, det är väl som det med folk, att man minns inte, man säger fel, man rör ihop det när det gäller siffror och tider och sådana saker. Det är inte något ovanligt fenomen. Simon undrar om du tror att AI kommer att lösa mordet i framtiden. Artificiell intelligens. Mm, ja, jag skriver i min bok om en forskningsinstans i London som heter The Forensic Architecture. Där man har arbetat med att mata in väldigt stora informationsmängder för att få datorbaserade svar på händelseförlopp med olika typer av folkmordshändelser, stora olyckor och katastrofer och liknande saker. Och där man alltså har lyckats. Det tror jag nog att man med hjälp av just hantering av stora informationsmängder skulle man kunna få fram saker som inte är så lätt att få fram annars. Och det här leder ju till något som jag skriver om i min bok också, att det var ju så att utredarna hade ju alltså lyckats att få allt material inskannat och hade äntligen en chans att söka datorbaserat i hela materialet, och det var någonting som uppnåddes alldeles innan utredningen lades ner, så man hade bara tid att ägna några veckor åt det. Och det tycker jag är liksom var ett skäl till att det var absurt att lägga ner utredningen just då när man äntligen hade det här instrumentet. Mm. Är det så att vi börjar närma oss slutet på den här frågestunden? Eller? Ja, det börjar se lite glest ut. Det var någon här som tyckte att jag hade missat hans fråga några gånger. Men jag har inte sett frågan. Så jag, här kommer en ny då. Men vi kan ju börja avsluta. Vi kan väl ta någon... Vi kan ta några frågor till och så slutar vi. Några frågor till och så avslutar vi. Precis när du frågade om det, precis, vänta. Oj, nu kom det plötsligt bara för att de hörde väl att vi började prata om och avsluta. Okej. Okay. Ja, oj, nu kommer det. Okej. Okay. Vet vi verkligen att svenska Stay Behinds smeknamn var Arla Gryning? Arla Gryning är ju en beteckning på någonting som kan ha varit en del av Stay Behind. Det är alltid så med alla den här typen av officiellt icke-existerande organisationer att det uppstår olika namn där det är väldigt svårt att veta precis vad de är syftade på, och där det också kan vara så att olika människor använt beteckningarna på olika sätt, och det kan också vara så att folk har använt beteckningarna på ett felaktigt sätt för att sprida oklarhet om vad det handlar om. Björn Bradling, du hänvisar ofta till skönlitteratur, Havamal, Shakespeare etc. Är berättelsen om Palmemordet ett framtida nationalepos? En historisk händelse som omgärdas av mytbildning? Ja, det tror jag. Mm. Ja, det tror jag också. Per Sundberg, vilket av vittnena känns mest pålitligt sett utifrån deras plats, omgivning med mera? Det kan jag inte svara på. Jag skulle nog inte vilja svara på det heller, för att jag har ju kontakt med vittnen ibland och jag tycker inte att det skulle vara så klokt att jag sa att den där är bättre, den där är sämre. Nej, man ska inte favorisera. Adde H. Vad minns Gunnar Wall från sin medverkan i dokumentären Mord i Stockholm, som gjordes av tysk tv ett par år efter mordet? Den var väldigt välgjord men pekar mycket på polisspåret.
Ja, jag var nere i Tyskland tillsammans med Sven Anér och intervjuades bland annat om polisman Ö, som jag hade skrivit en del om. Och ja, det minns jag. Jag minns inte precis vad som sades i dokumentären. Jag har inte sett om den på ett tag. Men det finns ju många intressanta uppgifter i den, det är helt riktigt. Jag har sett den dokumentären flera gånger. Den är, jag rekommenderar den till er som inte har sett den. Ska vi se, tar vi några till här. Ja, det är någon som frågar, hur ser du på musikläraren Morelius vittnesmål? Ja, alltså det är ju, jag tycker att, jag tror att gärningsmannen var på plats en tid innan mordet och stod där och väntade. Jag tror inte att det var så väldigt länge, det kanske inte var mer än 2 minuter, någonting sånt där. Och jag tror också att musikläraren, att han kan ha missat att gärningsmannen lämnade platsen och gick iväg norrut en bit alldeles innan mordet. Okej, vi tar en avslutande fråga här då. Morgan Malmström. Nu ska vi se, nu är det danska igen här. Hvordan kunde, eller är det norska? Hur läser på svenska. Översätter. Hur kunde Engström veta att Palme skulle gå utanför Skandiahuset precis då han gick ut i dörren? Och hur kunde han veta att Palme inte hade livvakter akkurat den kvällen? Ja, det var norska då. Mm. Nej, jag tror inte han visste det och jag tror inte att han var gärningsman. Så där är vi antagligen överens. Ja, trevligt. Och så lite positiva kommentarer som folk tackar för en bra livesändning. Men vi kanske avslutar där och jag vill återigen säga att om jag missade några frågor så beklagar jag detta. Hoppas ni kan få svar på dem i framtiden på något sätt. Jag har inte hoppat över några frågor utan jag försökte svara på alla som jag såg framför mig på skärmen här. Så vad ni vet. Det är mänsklig faktor att missa vissa frågor. Så ja, Gunnar, känner du att du jag har fått svar på frågorna. Okej. Ska vi säga så eller? Ja, tack ska ni ha allihopa som har lyssnat. Jag är ovan på att köra live här så att det är svårt att veta liksom precis när man ska avsluta, men okay. Till slut får man väl bara göra det helt enkelt. Ja. Ja, tack så jättemycket. Vi fortsätter i andra forum. Vad sa du? Vad sa vi Gunnar? Fortsätter i andra forum. Ja, diskussionen gå gärna in. Precis, gå gärna in och läs Gunnar Walls blogg. Där den är ofta aktiv, både Gunnar Wall och flera insatta kommenterar där. Där kan jag också gå in och kommentera och ställa frågor till Gunnar Wall. Och glöm inte att ni som inte har tittat på föregående intervju, gå in och titta på den efter det här, om ni har inte gjort det. Så tack så jättemycket för alla frågor. Tack för att ni var med under den här livesändningen. Och tack till dig Gunnar. Okej, okay. Tack själv Otto. Okej, säger vi så då. Ja, hej då. Hej.